Hejsan allihopa. Hejsan allihopa, det här är en rondonpöjning. Så jag kommer liksom visa hur jag spelar Motion Planet. Hur jag gör. Här är vår dator. Så jag sätter vår där så ni kan se hela datorn funkar. Nu har jag fått det här. Oj. Excuse me. Det här kan vara lite konstigt. Ja, så det är då. Jag måste stänga här nu. Så här kan vi göra då. Hon har bara mamma. Och nu ska du mata Signe. Så där. Jag klickar där. Så går det upp så här 2014. Och så ska jag klicka på Move the Planet. Förlåt att det är väldigt dålig kvalitet, men det är inte mitt fel. Jag loggar in. Det är lite så här party, för det var nyårsafton igår. Alltså jag vet inte vad jag där är jag. Tacksvänner, Eilivär. Känner det, det är inte roll. Det ser ut som roll. Men jag är level 10. Jag har inte stark guys på diamonds. Men jag ska snart bli igen. Så, yes. Här är mina vänner. Jag ska se till att jag spelar in till YouTube. Skriva. Okej. Jag skrev, alltså jag vet inte om jag säger. Jag skrev hej, spela in till YouTube. Så skrev jag sådär. Ett ögonblick. Vad skriver hon då? Hon skriver ingenting då. Hej, spelar. Hur skriver jag det? Hej, spelar inte YouTube. Ja. Ja. Den här videon kan bli väldigt konstig. Men den ska vara i 8 minuter. Jag tror det blir 9, men jag blir tjej. Hör är de allihopa, mina vänner. Det här är inte playing by 12 november. Oj, jag får ta frågan. Det var frågan. Om det är lite sen är det en vanlig vän, tyvärr.
Jag kan tyvärr inte vara med vänner, för jag har fullt med vänner. Så bara som du vet, jag har fullt med vänner. Jag klickar på X. Nu får vi skriva i chattrum och se om de har något att säga. Nu ska det vara turligt med Hanna på det här. Ja, nu kommer han skriva. Han ska skriva i den här av Timmerens röst. Hon ska vara tjat. Söker PV. Hon söker PV allihopa. Killveta. Hallå. Så jag ska gå in i ett annat chattrum. Ingen verkar bry sig här att jag spelar in till YouTube. Jag går till ett annat chattrum. Han är på samma. Johanna är på samma. Nej, han är inte ens på samma. Nu kan jag skriva spela till YouTube. Spela in till YouTube. Alltså tyvärr jag kan. Alltså ingen bryr sig. Jag kanske var inte. Spela inte YouTube. Nu ska vi se om man bryr sig. Han skrev hej YouTube. Han är en bra människa. Han skrev hej YouTube. Här är alla. Tjena YouTube. Någon annan? Nej. Ja, vi kan väl försöka på de här jättefina människorna. Som henne, hon var fin. Och han skrev Alexandra. Jag skrev Alexandra. Ja. Alltså ingen fattar att jag spelar in till YouTube. Jag har hört det, okej. Alltså alla typ. Spelar in. Oj shit. Hejdå!